Ja, nog är det skönt med vind i seglen. Vind i seglen förresten. I medvind så ser man ju nästan hur vinden riktigt pressar fram seglen och bo. Samma sak här. Lufttrycket pressar på. Det ser man ju. Men hur är det på kryss egentligen? Hur kan det bli någon kraft i seglet när vinden kommer nästan längs med? Och det med ännu större kraft. Det är något lurt med strömmande luft. Gör så här. Varför lyfter du pappret? Här är pappret. Och vi blåser här. Det finns en fysikalisk lag som säger att vid lufthastighet så sjunker det statiska lufttrycket. Det blir ett tryck här som lyfter pappret. Och hur strömmar luften kring seglet? Är det samma fenomen? Rätt gissat. Säg att det här är ett horisontellt snitt. Det blir ett samspel mellan lufttryck och hastighet som gör att mera luft går runt läsidan när seglet står utspänt. På läsidan får vi ett undertryck, ett sug. På lovartsidan bromsas luften upp. Det ger ett övertryck. Det blir mera sug än tryck, men båda samverkar. Därför kan man säga att på kryss sugs seglen fram av luftens undertryck i lä. Den totala kraften blir mycket större än vid platt läns. Vid platt läns finns bara ett övertryck på seglets lovartsida. I lä finns nästan bara virvlar. Seglen på kryss är som vingar. Planet sugs upp genom undertryck på vingens översida. Ovanför är lä och under lovart. Mjuka linjer, glatta polerade ytor. Det är inte en tillfällighet på flygplanen. Varje ojämnhet hos ytan skulle störa luftströmningen och ge virvlar som kan ödelägga vingens hela lyftkraft eller propellerns dragkraft. Nog ser man att seglen har samma profil som vingen. Vare sig man flyger eller seglar, så sugs man fram. Väck i seglet. Här är halshornet fel infäst. Det sitter för långt bak. Väcket stör strömningen och dessutom tar själva seglet skada. Nu är halshornet rätt infäst. Men det finns väck längs med förstaget. För hårt. Om förseglet har replik och hissas för hårt så uppstår räfflor utefter förliket. Släpp på fallet så får man en jämn buk. Men släpper man för mycket eller sträcker för lite när man hissar så får man sack mellan hakarna. Och det är inte heller bra. Varken för strömning eller segel. Tyvärr en alltför vanlig syn. När förseglet ligger an mot däcket skärmas lovart från lä. Då går inget sug förlorat. Segel mycket känsla. Men kunskap skadar inte. Om hur luften strömmar och om hur seglen ska stå. Hur hårt ska man hissa och skota? Var ska skotpunkten vara? För svag vind, låg strömningshastighet tillåter större bukighet hos seglet. Luften strömmar följsamt efter läsidans rundning, även vid växlande infallsvinkel. Det blir undertryck, sug i seglet. Men vid hund passar ett planare segel och ger också bästa sug framåt. Och bukens placering är viktig. Ju hårdare vind, desto hårdare sträckning i förliket, så att buken dras framåt. För vinden vill pressa buken bakåt.
Sugkrafterna och tryckkrafterna verkar vinkelrätt. Antingen kan buken ligga långt bak eller långt fram. Och summan av krafterna. Stor krängning, en drivkraft. Mindre krängning, mycket större drivkraft. Nu gäller det att hitta rätt skotpunkt hos förseglet. Här är skotpunkten fel. För långt fram, genuan stänger och båten kränger onödigt mycket. Och spalten, öppningen mellan försegel och stor, den är inte parallell. Hur hårt man skotar är en sak, och skotets riktning en annan. Det gäller att hitta lämplig skotpunkt. Jämföra skotets riktning med skottornsvinkelns bisektris. Det vill säga linjen som delar vinkeltu. Den röda vinkeln visar jämförelsen. Skotriktningen lutar lite mera upp än bisektrisen. Det är en bra tumregel. Sitter skotpunkten rätt och man skotar lagom hårt, då är det flyt i båten. Den kränger mindre och spalten är öppen och relativt parallell med stolen. Med telltales ser man bättre hur luften strömmar. Med rätt skotpunkt och skotning, varna parallell och ungefär horisontellt i bidevind. Om lovarstrådarna i toppen viftar uppåt, ska skotpunkten fram. Det var för stor tvist. Omvänt, nedersta trådarna fladdrar, så ska skotpunkten akterut. När lovars trådar fladdrar är det för löst skotat, eller högt. Fladdrar lä trådar, så är det för hårt skotat eller du ser för lågt. När du hittat rätt skotpunkt och rättning, märk av både på däcket och på skotet med färgtejp. En enkel lathund. Storen, ja. Den ska också stå rätt. Infästningen är lika viktig på storen som på förseglet. Både för seglingen och seglet. Här måste vi binda fram halshornet för att få riktig form på seglet. Mätmärkena, svarta banden, är maxmått. Det betyder inte att seglen måste sträckas dit. Som alltid i bidevind lämpar sig det bukiga seglet för svag vind. Och det planare för frisk vind. Ju hårdare vi sträcker ut bomliket, ju planare blir storseglet. Släpp efter till önskad bukighet. Men liksom hos förseglet måste buken i storen ligga rätt för bästa dragkraft. En normal segelprofil bör vid ökande vind ändra så att buken flyttas framåt. Eftersom vindtrycket pressar buken bakåt. För att flytta buken framåt sträcker man mastliket. Det kan ske på olika sätt i olika båtar. Vid ökande vind spänner man först men till maxläge. Sen tar man till. De flesta seglare har en tendens att skota för hårt. Båten blir ofta lovgirig och rodret fungerar mer som broms än som styranordning. Lätta på levang och skot. Genast bättre balans.
Focken och storen påverkas av varann. När de står rätt samarbetar de för största sug framåt. Vind i seglen. Så riktigt satta segel, de samverkar. Strömmen kring storseglet upp den ökar infallsvinkeln så att mer luft går kring fockens läsida. Suget ökar. Strömmen verkar hela vägen. Om spalten blir för liten kvävs luftströmmen. Tryckbildernas inslag. Om focken har för stor buk som vinden pressat bakåt blir strömningen fel kring båda seglen. Storen får rena spegelvinden med inslag som följd. Fel vind i seglen. Roten till det onda på ett deformerat akt kan vara töjning. Hur ett segel står och håller formen och tål påfrestningarna beror förstås hur seglet gjorts. Kvalitetssegel görs med omsorg. Noggranna mått i fick. Bra duk, val till varje trådriktning, förstärkningar, töjningsvärden, skotringar. Den erfarna segelmakaren vet vad som krävs av ett kvalitetssegel. När seglen står som de ska, då går det undan. Det fordrar också att riggen är schysst. Förstag, akterstag, toppvant och undervant. Alla är lika viktiga. Ett vanligt fel på mastheadriggade båtar är att masten böjer framåt så att storseglet blir för bukigt. Sätt an de främre undervanten så blir storen riktigare. På båtar med flexibla riggar kan man öppna eller stänga storseglet genom att böja masten. Öppna. Stänga. På mastheadriggar trimmas samma sak genom att flytta skotpunkten i tvärskeppsled. Samtidigt som man lättar på skotet. Extra duk i seglets nederdel tas enkelt bort med planingsrev. Har man bindrev går det snabbt att reva. 7 sekunder. Om beslag och tampar sitter där de ska. Spinnaken är ett undanvindsegel. Mycket effektivt om det sköts rätt. Vid halvvind fungerar spinnaken som ett bidevindsegel med sug på läsidan. Och övertryck i lovart. Det är först vid absolut platt läns som undertrycket reduceras genom virvlar.
och övertrycket tar överhanden. Vinden skjuter på. Spinnaken sitter bara i tre punkter. Det gäller att kunna fixera de båda skotornen. Vid bomändan är nedhaka viktig som skotet. Det är stora krafter som ska kontrolleras. Många tror att det därmed är så svårt, men det är det inte. Börja med att sätta spinnakerbommen på rätt. Lovartskot genom bommens ögla. Alla skot utanför stag och vant. Koppla fallet och skoten. Sen är det bara samtidigt som man tar hem på lovartskotet. Så här får det inte se ut. Lovarts skothorn sitter för högt. Och lä horn så lågt att spinnaken i lä. Dåligt drag framåt. Så här ska spinnaken stå. Att köra en spinnaker är heller inte svårt. Grundprincipen lä skothorn släpps fram så långt att lovarts lik tenderar att vika in. Ta hem i lä skot tills lovarts liket viker ut igen. Släpp omgående fram spinnaken igen så långt som möjligt för bästa drag. Jobba bara med lä skot. Segling är kul. Segling är känslan. Segling är skönt. Segling är konst. Men segling är inget hokus pokus. Även om det är något lurt med strömmande luft. Det är sug i segling.